Nu är ni igång. Jaha. Är det en intervju eller? Vi räknar ner dem. 3, 2, 1 och så kör vi. 3, 2, 1. Kom igen nu, Uffe! Det är så jävla kallt! Bränner alltså! Där var den här! Alltså, jag tänker att jag har fyra fyrtidsfärger. Det vill jag hålla. Det är så jävla äckligt! Det är så jävla kallt! Helvete! Herregud, jag har en brain freeze. Grattis! Tack! Tar vi en high five på den här?